Hej och välkomna tillbaka efter en liten campusvandring. Nu så står jag här med dagens sista föreläsare Lisa Guntram som är universitetslektor på institutionen för tema och Centrum för medicinsk humaniora och bioteknik. Du ska föreläsa lite här nu, så jag lämnar över ordet till dig. Varsågod. Tack. Hej allihopa, jätteroligt att vara här. Vi börjar lite direkt så här tänkte jag. Och då sa läkarna typ att du kanske inte har någon, typ så här. Fast jag trodde att han skämtade. Så jag skrattade åt det. Jag tänkte ju, nej men det är inte möjligt. Det är typ som att säga att du inte har något hjärta, trodde jag. Jag visste liksom inte att det gick. Och det här lilla citatet, det har jag hämtat från min forskning om kvinnors upplevelser att växa upp och leva utan en livmoder. Och den här tjejen, hon hade i tonåren, så som många andra med den här typen av tillstånd, fått reda på det här efter att hon inte fick någon mens. Och i den här föreläsningen så skulle jag vilja prata om varför det är viktigt att ta del av den här typen av berättelser när vi vill försöka förstå vad medicinska innovationer, och i det här fallet då livmodertransplantation, betyder. Vilka normer som kan komma till uttryck i den här typen av utveckling. Och hur vi också kan bredda diskussionen för att få med fler aspekter och på så sätt också förbättra bemötande och vård exempelvis. Men jag tänkte först börja med att kort beskriva vad det här med livmodertransplantation är för någonting. Och sen mer då specifikt gå in på vad jag tittar på i min forskning. Så vad är det för någonting? Vem är det till för? Och hur går det till egentligen? En superkort historisk bara bild av utvecklingen. Vi har ju under lång tid har människor försökt att pilla med och greja med fertilitet. Och vi kan se att det finns genom historien en rad ingrepp som vi har gjort. Och man kan datera det här ända tillbaka till slutet av 1700-talet, troligtvis även också längre. Men några exempel då som man kanske känner igen är insemination. Vi kan nu frysa både ägg och spermier. Vi kan också frysa embryon. Vi kan göra en provrörsbefruktning, alltså vi kan befrukta ett ägg med spermier utanför kroppen och sen sätta in det här embryot i kroppen. Det är vad vi kallar IVF. Men i slutet av 1990-talet då började man också försöka transplantera just en livmoder. Och i den här forskningen, i den här utvecklingen, så har forskare vid Sahlgrenska universitetssjukhuset i Göteborg varit väldigt framstående och banbrytande. Och idag så rapporteras det att ungefär 40 barn har fötts i världen med hjälp av den här behandlingen. Och ungefär, det är lite osäkert vad siffran ligger på just idag, men runt 14-15 barn av de där 40 är födda i Sverige. Och det är den här utvecklingen, hur vi gör det här, hur det uppfattas från olika perspektiv som jag är intresserad av i min forskning. Men först då, vad är det här för någonting? Jo, en livmodertransplantation, det handlar egentligen om att vi tar en livmoder från en donator som lever, alltså en kvinna som lever, eller en avliden donator, och sätter in den i kroppen på en kvinna som inte har en livmoder. Och det kan bero på att man antingen har fötts utan en livmoder, man kan ha tagit bort den, och varför man har tagit bort den kan det ha olika skäl. Man kanske har en livmoder som inte fungerar och så tar man därför bort den och gör sedan en transplantation. Och det här är ju då till för att göra det möjligt att bli gravid, framförallt att bära en graviditet om man inte har en livmoder. Men också kan man ju tänka att i länder där surrogatmödraskap eller det vi också kallar värdmödraskap är förbjudet, så ger det här också en möjlighet att få ett eget genetiskt barn. Så det är båda de här två delarna, men med fokus kanske framför allt på just graviditeten då. Vi ska ju dock komma ihåg att det finns ju många andra sätt att få barn på. Vi kan adoptera barn, vi kan ha fosterbarn, vi kan träffa en partner som redan har barn. Och det är också någonting som är viktigt att komma ihåg, att det här gör det möjligt att bli förälder på ett visst sätt och få en viss typ av erfarenhet. Men vi måste ju fortfarande komma ihåg att det finns många andra sätt att också vara förälder på. Och en viktig fråga är ju lite hur vi värderar de här olika sätten. Men det kommer vi också komma tillbaka till.
Vem är det då det här till för? Jo, som jag nämnde där i början så är det till för den som inte har någon livmoder. Och i de allra flesta fallen som har gjorts, eller försöken som har gjorts hittills, så har det här varit då kvinnor som har varit födda utan en livmoder. Några av dem har varit personer som kanske har haft cancer tidigare och därför tagit bort eller opererat bort livmodern. Men i de allra flesta fall så har de här kvinnorna en diagnos som ofta benämns MRKH. Det är en förkortning på olika namn på tidigare forskare. Och jag ska inte gå in i detalj på det, men det drabbar ungefär 1 på 5 000 kvinnor. Och det innebär att i fosterstadiet så utvecklas ingen livmoder. Så att hela livmodern saknas och ofta hela eller delar av vaginan. Men man har äggstockar, så man producerar egna ägg i de allra flesta fall. Och vanligtvis är det här någonting som man inte upptäcker så tidigt, utan man upptäcker det när man i tonåren inte får någon mens. Och då söker man sig kanske till ungdomsmottagningen eller någon annan vårdinstans. Och det här är lite viktigt, även om jag inte går in på detaljerna, så är det viktigt att komma ihåg att den stora målgruppen för den här behandlingen nu är just de här kvinnorna som har levt med det här under en ganska lång tid då. Och det här är bara en snabb bild över hur det går till, men det här är en process som tar ganska lång tid, men den behöver också få max pågå i 5 år. För det är ganska farligt att gå på den medicinering som behövs för att organet ska stanna kvar i kroppen. För att kroppen inte ska stöta bort livmodern som man har fått. Så först är det en lång utredning, sen måste man plocka ut ägg, göra en IVF, alltså en provrörsbefruktning. Kolla att de där embryona är bra, lägga dem i frysen, göra transplantationen, vänta 1 år. Sätta in det där embryot som man har i frysen. Vänta lite till på att se att det funkar. Kanske det inte funkar, det blir ingen graviditet. Sätta in ett nytt embryo, vänta lite till. Tills det kanske blir en graviditet. Då gör man sen i slutet av graviditeten ett kejsarsnitt. Och möjligtvis kan man sen, om det är möjligt medicinskt och om man vill, testa en gång till för att kunna få ytterligare en graviditet, ytterligare ett barn. Och då börjar man om då på punkt mellan 4 och 5 där. Sätta in ett nytt embryo, vänta, graviditet. Och sen så måste man ta bort livmodern igen. För det är fortfarande en alldeles för stor medicinsk risk att gå på den här immundämpande medicineringen mer än 5 år. Så sen tar man bort den och då har man ingen livmoder igen. Varför är då det här intressant? Varför tycker jag att det här är en så spännande utveckling? Det är framför allt, tycker jag, för att det står ganska mycket saker på spel och vi kan lära oss mycket av hur olika normer och föreställningar om kropp och kön och föräldraskap också kommer till uttryck och förstärks eller ifrågasätts i sådana här typer av utvecklingar. Så det jag är intresserad av att titta på, det är just där, hur är det att vara del av det här? Hur upplever man som kvinna det här? Vilka överväganden gör man och hur är det också att genomföra transplantationerna, kanske som läkare eller vårdpersonal. Vad brottas man med då? Och vad gör det här på ett mer samhälleligt plan? Alltså vilka typer av, som jag sa, normer kommer till uttryck? Vad spelar det för roll? Behöver vi ta in det? Hur lyfter vi in det i vår utveckling av vården? Så jag tänkte nu ta upp 3 olika saker som jag tycker är särskilt viktigt som vi kan göra med den här typen av forskning, som vad vi kan bidra med. Och det första, det handlar om att livmodertransplantation inte är avgörande för att du ska överleva, men det kan ändå vara en väldigt livsavgörande sak. Särskilt om du har kanske levt sedan tonåren i vetskapen om att du inte har just det här organet. För det kan, utöver den här möjligheten att göra det möjligt att bli gravid, också skapa eller bidra med andra dimensioner vad gäller att få känna att man är som alla andra, vilket är något man kanske har brottats med länge, när man har fått veta att det här organet som är så typiskt kvinnligt inte finns där. Och på det sättet också leva upp till olika normer och föreställningar som vi har om vad en kvinnlig kropp på något sätt ska vara och innehålla. Och i den bemärkelsen så räddar det ju inte mitt liv. Det är inte som att jag måste, som mitt hjärta är centralt. Men precis som den här tjejen
som jag hade med i inledningen där beskriver, så kan det vara fortfarande av en sån stark känslomässig betydelse att ha den där livmodern. Alltså det är så otroligt svårt att förstå att den inte ens finns där. Och på det sättet blir det livsavgörande. Men å andra sidan, och det är då punkt 2, behöver vi komma ihåg att det inte är livsavgörande på det här sättet för alla. Det kan också vara så att trots att det här bara genomförs nu som forskning i Sverige, så är det fortfarande så att man kanske till och med upplever att det är det enklaste alternativet. Trots att det här är väldigt komplicerat och svårt, så är det i den här kontexten just ännu svårare att göra ett värdmödraskapsarrangemang, för det är inte tillåtet här. Man kan uppleva att det är jättesvårt att göra en adoption. Det krävs mycket mer pengar från mig som privatperson. Jag kan inte få ett litet barn lika enkelt genom en adoption. Jag behöver gå igenom många granskningar även där. Så därför behöver vi försöka också förstå den här möjligheten i relation till andra möjligheter. Och att vi kanske väljer den här möjligheten just för att det framstår som det enklaste, trots att det är man också förstår att det är väldigt svårt och komplicerat. Och det leder oss in på den tredje punkten. För det här tror jag är jätteviktigt att komma ihåg. Att vi måste förstå att det här är mer än en fertilitetsbehandling. Det gör andra saker och vi kan snart se det här. Det kan komma att bli en del av vårt vårdutbud ganska snart. Men om vi ska göra det så smidigt som möjligt så måste vi ta hänsyn till de här andra sakerna också. Vi måste se att det här är en del av vårt samhälle och att det förstärker vissa normer om hur vi tycker att kroppen ska vara. Och det kan också komma att spegla vissa förväntningar eller föreställningar vi har på vad de här kvinnorna vill ha. Man kan tänka sig att det förstärker idén om att man vill vara gravid. Fast för vissa kanske det bara är det enklaste alternativet om man hade valt andra alternativ om de hade funnits där. Så den här typen av forskning kan bidra till att förstå vad en medicinsk innovation gör med människors liv, med deras relationer och med våra gemensamma föreställningar om vad kroppen ska vara. Och det handlar inte om att jag vill på något sätt förbjuda den här typen av behandlingar. Men vi behöver fördjupa vår kunskap om och förstå den i dess kontext för att skapa en så bra situation som möjligt för de människor som är en del av den. Och det här handlar också om att bredda den etiska diskussionen. Att inte titta enbart på de medicinska riskerna kanske och möjligheterna. Utan också titta på vad det här får för betydelse i stort och vilka förväntningar det och föreställningar det kommunicerar om målgruppen exempelvis. Eller om genus och kön och vad det innebär att vara förälder. Slutligen då så vill jag verkligen understryka att jag tror att om vi kombinerar medicinsk forskning med den här typen av problematiserande ingångar så kan vi på ett sätt också se att snarare än att säga att vi ska förbjuda så kan vi försöka få reda på så mycket som möjligt om vad de här innovationerna gör och på det sättet skapa en situation som är så bra som möjligt för dem som är en del av den här utvecklingen. Tack, nu slutar jag där. Tack så jättemycket och väldigt spännande. En fråga som vi har fått här är vem kan donera en livmoder? Ja, alltså det ser lite olika ut just nu i olika länder. Men i Sverige så är det ju så att som jag nämnde så bedrivs det här enbart inom ramen för forskning just nu. Och hittills har man i Sverige framförallt haft närstående som har donerat. Så att mammor har donerat livmoder till sina döttrar. Systrar har donerat till sina systrar. Svärmor. Så. Helst har man velat ha en genetisk koppling mellan donator och mottagare. Är det farligt? Liksom den här, nej. Eller att ta emot också? Nej, men det är en lång operation som man måste genomgå och det finns vissa risker med det. Men ju bättre matchning du har mellan donatorn och mottagaren, desto mindre risker blir det exempelvis vad gäller att kroppen ska stöta bort organ. Men det kommer ju också andra komplexiteter med det. Att få den livmoder som du själv har varit i
kan ju skapa många frågor. Ja. Och man kan ju också tänka att får jag en livmoder av någon som är nära mig, så innebär det också mycket oro kring eventuella risker för donatorn. Än om jag får en livmoder från en donator som är avliden. Då innebär det ingen risk för donatorn. Kvinnan påverkas som du har sagt, men påverkas barnet någonting av att födas från en... Det har ju varit en jättestor, het fråga. Och framförallt i början av den här utvecklingen så var ju det en jättestor fråga. Och det var ju en risk man tog när man började, för man vet ju inte det innan man har försökt. Och det man ser nu, det är att de äldsta barnen är väl runt, minns jag inte exakt hur gamla de är, 5-6 år. Där rapporteras inga större komplikationer. Men det finns vissa komplikationer kring graviditeterna. Att man föds lite för tidigt. Det finns en ökad risk för havandeskapsförgiftning och så. Men den stora oron var ju såklart att vad händer om kroppen börjar stöta ifrån livmodern, den transplanterade livmodern, när barnet är där i. Vad gör man då? Ja. Okej. Finns det några kulturella skillnader på hur man ser på det här problemet? Eller problem på den här Precis. situationen? Det är ju olika såklart i olika delar av världen hur vi tänker exempelvis då kring värdmödraskap, surrogatmödraskap. Om vi tycker att det är någonting som är acceptabelt eller inte. I Sverige har vi juridiskt bestämt, eller här är det reglerat enligt lag, och man får inte ha ett värdmödraskap. Oavsett om det är man får ersättning eller inte, så är det förbjudet. För att man bedömer att det innebär för stora risker för surrogatmodern bland annat då. Men det handlar ju också om hur vi ser på släktskap. Vad betyder det är det genetiska släktskapet som är det viktigaste? Att jag har samma gener som mitt barn? Eller att jag har burit barnet? Spelar det roll för om man uppfattas som den riktiga föräldern? Och det kan ju skilja sig väldigt mycket mellan olika kulturer. Och om det är någonting viktigt att bära barnet på det sättet, då är det såklart att då blir det här en väldigt, får ju det en stor betydelse att då kunna erbjuda den här typen av behandling. Ja, precis. Hur kom du in på just det här ämnet? Men jag har alltid intresserat mig för frågor som rör just genus och kön, men också hur man kan ta tillvara och lyssna på just berättelser och erfarenheter från personer som kanske inte faller inom det här som vi tar för givet att det ska vara. Alltså som inte faller inom ramen för vad en typisk kvinnlig kropp ska innehålla. Och på det spåret så kom jag in på just den här gruppen av kvinnors erfarenheter. Och hur de kan hjälpa oss också på ett mer generellt plan att problematisera hur starka de här normerna är. Vad är det som definierar vad en kvinnlig kropp ska vara? Du pratade ju lite om det, att det skulle bli en del av vårt vårdutbud. Hur långt fram i tiden pratar vi då? Nej, men jag vet faktiskt inte exakt hur det ser ut. Men det är en pågående diskussion. Sen kom pandemin och det är klart att saker och ting kom på paus på grund av det. Men om jag skulle gissa så tror jag att det är inte jättelångt ifrån att man börjar försöka på olika sätt att introducera det. Men där krävs ju en jättestor etisk diskussion. Hur vi prioriterar. Hur ska vi exempelvis finansiera det här? Vilka risker finns? Vad betyder det här på ett samhälleligt plan? Vad betyder det för individen? Och den diskussionen skulle jag säga att den har vi inte riktigt tagit i ännu. Och det skulle behövas innan vi gör det till en del av vårt vårdutbud. Så att det blir gjort på ett bra sätt framförallt. Ja, och med det så får vi tacka så jättemycket. Väldigt intressant och spännande att höra om hur det kan komma att se ut i framtiden. Det här var dagens sista föreläsning och jag hoppas att ni har hängt med och lärt er någonting idag. Imorgon så kommer vi prata lite mer om naturvetenskap, teknik och medicin, så att jag hoppas att vi hörs även då. Ha det så bra tills dess!